Magiska platser detta. Perfekt att kolla på en fotbollsmatch. Nej, jag tror faktiskt man måste sitta högre upp. Ja, det här man ska sitta faktiskt. Perfekt plats. Man kan se mina djupledslöpningar, några mål, straffar. Perfekt. Och här sitter man ännu bättre ju. Högre upp, man ser allt. Man ser när jag gör mina nickmål, hoppa upp och nicka in den. Vilka nickmål, bro? På riktigt, jag har aldrig sett dig nicka en boll. Ja, här kan man se perfekt, man sitter här nära. Här kan man se när jag rycker från någon. Hur snabb jag är. Man hade tappat bort det här så kort som du är. Serious, serious.